Det var på Saraband. Vi fick bra kontakt, jag och Ingmar, helt klart. Och min chef då, Arne, som jag gjorde bakom filmen med, han har jobbat med Ingmar Bergman i många år. Så att de känner ju varandra. Och så var det i alla fall vid ett tillfälle så kommer Arne till mig och så säger han, nej, nu måste du passa dig Lottie, säger han. För att nu är Ingmar på gång. Han behöver en ny hushållerska uppe på Fårö. Och han har frågat mig om inte du skulle passa. Jag har försökt att hjälpa dig, sa han. Jag har försökt att hjälpa dig och sagt att du kan inte ens koka vatten. Liksom, sådär, så att du hushållerska på Fårö, det ska du inte vara. Liksom. Och mycket riktigt, där kommer Ingmar och så säger han så här. Ja, men hörru du Lottie. Tänk om du skulle ta och jobba med mig uppe på Fårö. Ja, som min hushållerska. Jag behöver någon som tar hand om mig. Och jag tänker, ja herregud. Nej, säger jag. Det tror inte jag är någon bra idé. Nej, men du vet, jag ska ju snickra nu. För då hade jag börjat med det. Och det tyckte Ingmar var jättekul. Så, ja, men du får snickeri och allting, vet du. Ja, men jag är ingen bra på att laga mat. Så jag är verkligen inte det. Det gör ingenting. Men hörru du, förbövel, vi gifter oss. Vi gör det. Gift dig med mig, vet du, jag är skitgammal, jag dör snart. Jag sa nej faktiskt, jag gjorde det. Men jag har ju faktiskt blivit friad till av Ingmar Bergman.